Tjenare! Idag är vi ute i regnet. Vad är det? 14 oktober. 8 grader varmt. Regn. Ja. Vi ska laga en biff stroganoff idag. Låter det intressant? Häng med! Så där, då har vi kommit fram hit till sjön. Om jag inte minns fel så heter den här Lomsjön. Ligger i Viskafors utanför Borås. Här har jag varit förut flera gånger. Väldigt vackert. Det är ett bra tak här när det regnar. Jag ska faktiskt ta av mig jackan med för det blir varmt när man kommer i lä här. Ja, som jag sa idag ska vi göra en biff stroganoff. Då ska man ju ha biff. Men vi tar wild chips, det går lika bra. Vi ska ha lite torkade kantareller. Det här är ett recept som bygger på att alla kan laga detta. Det är går att hitta i de flesta vanliga matbutikerna. Man kanske får åka till två butiker eller sådär. Vi kör lite pasta i detta. Vi kör lite soltorkade tomater istället för tomatpuré, för det kan man inte ha med sig om man är ute och vandrar liksom. Det här kan man ju blanda i en påse så som jag brukar göra. Men jag tänkte jag tillreder detta direkt i kastrullen idag. Vi har lite mjölkpulver och vi har lite majsenastärkelse och vi har en del kryddor. Vi behöver senap, så vi tog senapspulver. Det blir heller inte förstört när man är ute på en vandring. Det är ju suveränt. Jag ska rikta ner kameran lite. Jag ser att det behövs. Där. Då får vi med här. Jag tog med en skärbräda. Så. Och så ska vi ha vårat lilla kök. Vi ska ha lite vatten. Nej, det är mycket prylar. Påse behöver vi inte då eftersom vi lagar direkt i grytan. Men vi behöver kniven. Så. Nu har vi nog det mesta. Jag ska öppna upp mina regnbyxor med. För det kommer in lite luft där. Jag tänkte först, det går bra att gå utan regnbyxor idag, men det gjorde det inte. Jag fick stanna efter 100 meter och ta på mig dem. Ja. Helt att man kan komma ut lite så här, även att det är dåligt väder. Då börjar vi med att ta fram. Gryta. Som jag har till köket sen. Så har vi makaronerna, eller i det här fallet så tog jag några slags pastaskruvar. Jag hittade med kort koktid. Det var 8 minuter. Det får vi ändå anse vara ganska kort koktid. Så, och så tar vi lite tomater. Försöker vi dra ner dem i lite små bitar.
alla fall i lite mindre bitar. Jag har haft i maten förut och det har varit bra när jag inte har haft någon så här tomatpulver. Det är inte så lätt att få tag i om man ska laga allting från butik så att säga. Då får man ta såna här genvägar istället. Det blir inte riktigt samma smak, men det får duga i det här fallet. Kommer ju solen lite med. Ja? Det är ju fantastiskt. Så. Och så tar vi wild chipsen då. Det här är ju 40 gram. Jag brukar ju köra 30 gram när jag kör mina portioner annars. Ja, det är rätt små goda bitar där. Det blir bra. De behöver vi inte dela upp. Vi sparar lite där. Kan jag knapra på det här? Lite gott. Och lite rökig smak på dem. Rökt och torkat flingat kött från vilt. Oj då. Den var riktigt god. Jag skulle ha lite torkade kantareller. Jag är ju ingen hejare på att äta svamp, så jag är inte duktig på detta. Men jag har försökt läsa mig till att det ska vara helt okej att lägga i svampen så här. Så man skulle kunna bara ha krossat dem och haft dem i såsen liksom, eller så, eller i maten stod det. Har vi lite svampsås. Den ska vi lägga i en påse sen så att det där rinner ut i ryggsäcken. Sen tar vi mjölkpulvret har vi här då. Man kan lika gärna ta gräddpulver. Men detta var mjölkpulver, det här Nidos, det är lite fetare. Och så tar vi lite majsenastärkelse. Alltså majsstärkelse för att få upp krämigheten i såsen då. Det var 2 matskedar mjölk och 2 teskedar med stärkelse då. Och sen försvinner det säkert lite på vägen. Och sen ska vi ha en stroganoff. Blir ju aldrig stroganoff om man inte har lite senap i. Jag skulle säga 2. Hur stark är den här? Det är inte farligt. Vi tar 3 kryddmat. Vi kan justera receptet eftersom här. Och sen ska det ju egentligen vara lite hackad lök och lite sånt i. Men eftersom det är så, vi ska nu göra ett recept som man inte behöver förbereda hemma. Utan man kan göra det ute i skogen alltihopa. Man köper allting på ICA. Då tar vi lökpulver istället. Ja, 2 kryddmått ungefär. Jag tror det blir rätt lagom. Och sen ska vi ha salt givetvis. Det har man ju i de flesta maträtter. 2 kryddmått av salt. Köttet är ganska salt så man behöver inte ha så himla mycket. Vitlökspulver. Där kan man egentligen ha lite hackad vitlök i, men nu tar vi vitlökspulver istället. Ta ett kryddmått ungefär. Och så ska vi ha lite svartpeppar. Det var inte så mycket kvar i den burken, jag får fylla på den. Ett kryddmått ungefär, kanske lite mer. Så, och så ska vi ha en sked och röra med också. Vi skulle egentligen gett oss iväg med husvagnen och frikampat och gjort ett litet äventyr tillsammans familjen. Men mamman blev sjuk så att hon ligger hemma. Så att det var ju ingen roligt. Så där. Thank you.
Oj, nu öser det ner. Det kanske är svårt att se kameran. En riktig redig regnskur där ute. Men den når inte ända fram hit. Cool. Nu kommer den. Ja. Vindskyddet är nog bäst vi har på idag. Så. Nu ska vi ha lite vatten i det här med. Det glömde vi av. Vi slår på så att det fyller på lite ovanför. Så där som vi brukar säga. Så det täcker och lite till. Nu kör vi igång. Med detta härliga koka upp och sen drar vi ner lite på värmen så får det småputtra lite. Nu har vi på här. Ja, vi har nått på spåren här. Lägger på locket lite där. Tar jag en klunk vatten också. Nu har det här småputtrat. Makaronerna eller de här pastan är mjuk nu. Så jag tycker jag tar bort den här nu. Då stänger vi av den här rakabajsan. Och den svalnar lite. Ja, det här blir görfint det här. Ja, som sagt var, det smakar en hel del svamp alltså. Det sätter mycket smak de där kantarellerna. Jag personligen är ju inte så mycket för det så att jag hade nog... Ni som inte gillar svamp, hoppa över den. Men i övrigt väldigt gott. Väldigt bra. Det är en ganska grämmig sås. Hade perfekt med vatten i där från början. En liten bit ovanför, så det är ungefär ovanför alltihopa. Den var väldigt varm. Mm. Kan man mycket väl ha med sig lite ingredienser till här. Antingen kokar man den i grytan så här som jag gjorde. Eller så lägger man den i påse och låter den svälla. Men då skulle jag tippa på att man får nog vänta 20 minuter. Linda in påsen i en tröja eller något. Eller om man gör ett sånt här foliepaket, en del gör. Ja, det här var bra det här. Det blev nog lite för stor portion för mig det här. Jag tog nog lite för mycket pasta. Jag hade två nävar. Jag tänkte det är väl ungefär 2 deciliter, men det var alldeles för mycket. Ja, jag ska sitta här och njuta av min lunch. Sen ska jag få hem till familjen och pyssla om frugan lite där hon ligger och är sjuk. Det är rätt många som är sjuka nu. Nästan lite coronavarning på henne faktiskt. Hoppas jag klarar mig, jag brukar åka på allt. Mitt immunförsvar har varit så dåligt här nu sedan jag var riktigt sjuk förut då, i det andra som jag berättade om förra gången. Ja.
när man ser sjön röra på sig lite så här, alltså det är aldrig stilla där ute. Hela tiden någonting att titta på. Ja, det var allt för idag. Gillar ni detta så släng en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen där. Så ni inte missar några goda, fina recept och lite fina små äventyr. Ja, syns vi nästa gång. Ha det bra så länge. Hej, hej.